At the honeymoon is over now. They're at the gate. And they're off. Jumping out of the lead is Romance and Affection with Domestic Bliss in close behind. It's Romance and Affection and Domestic Bliss. Here comes Marriage Vows followed by Immediate Child. Romance and Affection falling off the lead. Raskan i drike från förr, och drömmen den står ännu i blom. Vi ska slåss för vår seger i kampen ikväll. Det skrev en liten hälsning på den blåa delen. Det är ingen verksbeläggning där, så texten fastnar där. Hur länge den hänger kvar vet jag inte, men i alla fall till på måndag och spela i Öysta. Trevlig helg.